Ja, men då så, hej och välkomna allihopa till den här jättetjusiga modelljärnvägen. Så det här bygget börjades av 2 stycken kompisar 1948. De kompisarna hette Uno Milton och Carl Gustav Lundqvist. Det skulle vara så likt verkligheten som möjligt. Så hur tågen såg ut, hur de fungerade, hur liksom landskapet kändes. Allting skulle vara så likt svenskt landskap på slutet av 40-talet. Och det här var ju lite lättare sagt än gjort. För medan det fanns tågmodeller så var det ju framförallt till exempel tyska tågmodeller var extremt stort. Och de svenska tågmodellerna som existerade, delvis hade inte de tågen som de ville efterlikna och de var inte skalenliga. Så de var tvungna att ta tag i saker för hand och bygga nästan allting som ni ser helt för hand. Helt uppbyggt. Men vad är ett svenskt landskap utan lite djur? Så det finns faktiskt 3 stycken djur här runt omkring om ni vill ha ett lite extra öga och leta runt lite efter det. Men medan ni letar runt kan jag berätta lite annan fakta. Den här hela tågmodellen är gjord i en skala som heter H0 eller halv-0 beroende på vad man vill säga. Och det innebär att allting är 87 gånger mindre än i verkligheten. De började 1948, de blev färdiga 1955. Så på det sättet så är det 7 år totalt. Men om man bara skulle räkna med timmarna som de jobbade på den här så var det 3500 timmar eller ungefär 2 års heltidsarbete. Nu är det inget passagerartåg utan det är ett godståg. Men passagerartågen, de har ju passagerare, alla tåg har lokförare och i passagerartågen, längst fram i varje tåg så står det även tågets nästa destination. När tåget åker över rälsen så har de gjort små snitt för att det ska låta lite så. Och det har de gjort på 30 meter av den här rälsen. För det är 30 meter över och sen 20 meter under som håller på att jobba runt. Landskapet inspirerar någon verkligt. Ursviken är den inspirerad av. Ja, det var där de bodde och växte upp. Så det är därifrån de fick inspiration till det. Det är inget faktiskt ställe där, utan det är lite av ett fantasilandskap. Men det är lite inspirerat. Var någonstans byggde de den då? Var stod det från början? I Uno Miltons garage. Eller deras föräldrars garage rättare sagt. De började här bygget när de var runt 20. De hade inte helt flyttat ut det. Ja. Hur länge har ni haft den här? Vi har haft den här sedan 63. Det är ett bra tag. Men fraktades den i ett stycke eller har den nedmonterats? Den har nedmonterats. Den här är gjord så att den kan faktiskt dela upp sig i 9 olika bitar. Man kan se lite
linjerna här emellan. Och all koppling och all elektronik här under är också tillbyggd för att den ska kunna fraktas i de här 9 bitarna. En vätglasskiva heter det. Lite botglas. Sen är det tegeltillverkning under. Sen har vi det här som är granar. De är gjorda i princip som bilrensare. Här har vi 6 eller en enstyckssats. Vi har två. Jag